cykla klungan. Och nu behöver vi din hjälp med att serva våra kunders automowers och Husqvarnas trädgårdsmaskiner. Företaget växer och vi på Jannes cykel och motor behöver anställa en ny medarbetare på heltid. Är du vår nya trädgårdsmekaniker? Stresstålig, social och trevlig och självgående som en automower. Hör du av dig med din ansökan till jannescykel.se. Trevlig och självgående som en automower. Hör du av dig med din ansökan till jannescykel.se. Kärring. Hos oss på XR Bygg hittar du allt för ditt bygge. Just nu har vi kampanj på marksten från Bell.